Nu ska vi visa hur man byter kupa på ett bisamhälle. Det här bisamhället ska få en ny kupa. Och samtidigt passar jag på att byta kuppall mot Jens Larssons kuppall som han har presenterat tillsammans med Universalbotten. Den här kuppallen är inte riktigt lämplig till Universalbotten. Man ser det. Helst ska den ligga i upplag mellan de här försänkta delarna. Då håller den sig på plats lättare. Det man ska vara noga med när man byter kupa, det är att man flyttar samhället bredvid, sätter upp den nya kuppallen, den nya kupan på samma ställe som den här kupan har haft. Så att bina flyger in i rätt riktning. Byter man kupan här borta så flyger bina tillbaka till den gamla kupan. Jag börjar med att lyfta bort den här. Den ska ju ersättas. Nu har jag ställt undan samhällen på kuppallar här. Så det är lätt att lyfta tillbaka. Så, nu är lekablock och kuppbänken, pallen, på plats. Vi har kontrollerat att det står någorlunda i våg. Det lutar en liten aning framåt, men det är ingen nackdel. Det brukar man sätta bikuper på vintertid. Så att vattenånga och sånt töms ut genom flustret. Nu gäller det att lyfta tillbaka den gamla kupan som inte ska bytas. Och vi placerar den nya här. Här finns också förberett en rem under här. Vi kan spänna fast kupan i pallen. Det här är den senaste modellen av Nackakupan. Den är i lite tätare plast. Den är lite gråare material. Behöver kanske inte målas. Och det är ett starkare material, mer UV-beständigt. Den är hårdare. Och bänken är anpassad till de här urtagen så att den liksom sitter fast här emellan de här. Riskerar inte att tippa över. Dessutom så är den ju förberedd för den här remmen som ska hålla kupan på plats. Så, nu har vi också flyttat tillbaka Törrebodakupan. Vi har flyttat den någon decimeter bort ifrån den här i sidled. Och så kan man flytta kuporna. Därför att de kommer alltid att hitta tillbaka i den riktningen och man kan flytta den etappvis i sidled om man vill ha större utrymme emellan. Målet är att flytta den i sidled så att man hamnar under det här kupallen, det här hålet där man kan spänna spännbandet runt om. Och i och med att den hamnar längre bort så får man en stor avställningsplats för en kupbredd i mitten mellan samhällena. Och här bredvid så finns även utrymme där man kan placera enstaka ramar medan man arbetar i samhällena. Okej, nu ska jag börja med att flytta över ramarna till den nya Nackakupan. Och jag har med mig en rökpust och borste om det skulle behövas. Så är det viktigt att placera ramarna i den ordning man tar upp dem, tycker jag. Även om det är mest vintermat i dem. Kan man ju titta så om man hittar yngel att drottningen finns i närheten. Och här är det ju till och med yngel. Ser man. Så här borde ju.
en drottning kunna finnas i närheten. Och här kan man ju jobba lite hastigare också. Ja, det är ganska mycket yngel. Ja, det var den sista. Här är tjockt med bin, så att här gäller det att placera ramarna tätt. Det är lika bra att blåsa till dem lite till. En gång en biodlare som sa till mig: det ska vara så tjockt med bin i ett samhälle, så när man sätter ner en ram, den ska utav egen tyngd sjunka ner sakta i biklungan. Så att det ska finnas så mycket bin så att den inte går ner direkt och faller ner ramen, utan den ska sjunka ner sakta. Och den här sjönk ju väl sakta. Nu gäller det bara att få ner resten utav bina som sitter på väggarna i den gamla kupan. Och då är det enklast om man kan ställa kupan ovanpå så att de får krypa ner. Man vill ju inte på den nya fina kupan ha en massa krossade bin som först på kanterna, utan det ska vara någorlunda rent. Så. Och spännbandet går igenom hålet här på kupballen och fäster på den nya kupans spår. Och den här universalbotten, den kan man lägga här framför, så hittar bina upp lättare till sitt fluster. Sitt nya fluster, ska man säga. Sådär. Nya kuper. En ny Nackakupa och en ny Törrebodakupa på en ny bibänk. Riktigt fint blev det.